det er forfærdeligt. Det er den værste tiden som fodboldspillere, som vi har. Vi kan ikke tage hele holdet sammen. Vi har ikke kampe, så vi kan ikke få dem her utrolige stunder på Brøndby Stadium og kampe sammen med en masse publik og fete oplevelser. Det mangler vi lidt nu allihopa. Det mangler det her at komme tilbage til den vardag som hele Brøndby, som holder med supporter og alltihopa. At kunne gøre saker sammen. Det er hårdt for os alle, tror jeg. Det blir en stor challenge. Det blir något nytt för oss alla. Vi som Brøndby-spelare har ju privilegierade med att alltid spela för många supporter. Det spelar ingen roll om vi spelar ute eller hemma, så det är alltid liksom enormt stöd från supporterna för oss. Och det blir något nytt för oss att spela kamper där det helt plötsligt är tomt och spela utan den här feta atmosfären som vi är vana med. Det blir en challenge för oss. Det blir något helt annorlunda. Så det får vi se. Vi ska kunna hantera det. Förut så är det ju fotbollskamp, men så får det bli något annat för oss som är vana med. Med en annan atmosfär och upplevelse i kamper, så det blir något nytt för oss. Nej, det följs märkligt måste jag säga. Jag har inte alltså, tänkt in hur det ska se ut sådär, men det är klart, när man tänker derby så tänker man ju den atmosfären och den energin som finns på runt omkring banan och på banan så följer. Men ett derby utan tillskådare, det har jag svårt att föreställa mig. Det kommer bli något verkligen speciellt att ha ett tomt derby utan supportrar. Det är svårt att framför mig, men nu är det som det är. Vi kommer troligtvis som det ser ut nu, vi kommer få spela derby utan tillskådare. Det blir någonting annat. Det viktiga är att vi kan komma igång och spela kamper. Det är det vi vill göra som spelare. Komma igång först och främst med träning, att vi kan träna samman allihopa och sen spela kamper så före. Och helst av allt vill vi ju såklart att det ska bli som vanligt igen, som alla människor vill, och vi vill ha folk på stadion och vi vill spela kamper igen med tillskådare. Men såklart så som det ser ut just nu så kommer vi få spela kamper utan tillskådare nu, och det får vi bara göra det bästa av, men det kommer bli hårt för oss.